Om ett åtal ska väckas mot en människa så beror det på att jag bedömer att det går att bevisa att den här människan har gjort sig skyldig till någon form av brott mot någon på något sätt. Ibland är det så att jag som åklagare bedömer att man behöver inte väcka åtal. Även om jag kommer fram till att det går att bevisa att någon har gjort sig skyldig till brott. Och då kan jag skriva ut böter själv vid skrivbordet istället. Precis som polisen lämnar ut en fortkörningsbot till någon som har stoppat på gatan, så kan jag skicka böter hem till någon som har gjort sig skyldig till snatteri till exempel. Ibland så är det också så att gärningsmannen är ung. Och då kan man få en åtalsunderlåtelse. Det är också när åklagaren anser att det är utrett och klart vad det är som har hänt för någonting. Till exempel att en ung person har misshandlat en annan. Eller stulit någonting. Då är utgångspunkten att om det är en första gångs förbrytare så blir man inte åtalad. Man blir fortfarande lagförd. Det syns fortfarande i brottsregistret att man har gjort sig skyldig till ett brott. Men det blir ingen rättegång och inget annat straff just då än att man får träffa en åklagare och prata om varför och hur man har valt fel. En sån möjlighet får man en gång. Återfaller man i brott sen så blir det rättegång den gången.